I den här övningen rör vi oss mellan träd och använder oss av naturen på ett lekfullt sätt. I den här övningen ska vi svinga oss mellan träd. Följ med! Tänk på att inför den här övningen behöver ni gå igenom trädbeståndet före utövandet så att ni ser att träden är fria från taggar och utstickande föremål som deltagarna kan skada sig på.